Och han tänkte ju försöka sig på lejden. Men... hej. Hej du. Ska du ha oss på närhör? Jajamän. Mot sol. Eller mot ljuset där, ja. Tar du dem här nej då? Va? Och så tar du dem här nej då? Men, kommer jag? Jaha, du. Ja, jag heter Branäs Erik Olof Johansson. Född i Torgås 5 januari 1920. Ja, jag heter Jan-Erik Mattsson och kom från Hejbyn.